Var det kvartsfinal i CHL vi börjar där? Hur känns det att ha gått vidare? Nej, riktigt, riktigt skönt. Det var en svängig match fram och tillbaka och oerhört starkt och skönt att vi lyckades bryta tillbaka och få den här vinsten. Ditt mål då? Jag har några ord för att beskriva det, men du ska få göra det själv. Vad säger du om det så här efter? Nej, jag sköt väl bara i stort sett runt backen och så missade väl målvakten pucken så gick den in. En strut, en kanon, något sånt som funkar kanske? Ja, ja, kanske lite. Det var okej. Du, ni kommer tillbaka till den här matchen flera gånger idag. Vad är det som gör att ni lyckas med det? Nej, men jag tycker vi har sett det från vårt lag hela säsongen. Utan, vi kämpar vidare i matcherna och vi bryter tillbaka. Vi har legat under många matcher och det är en extremt stark karaktär i laget. Och vi är inte upp vare sig vad resultatet på tavlan säger och det är en grym styrka att ha. Målskyttet idag då, 5 mål framåt. Du pratar om att ni skulle ha in fler folk på kassen inför den här matchen. Var det så ni gjorde mål tycker du eller vad var det som funkade? Jo, men det tycker jag. Jag menar första bytet där med Siggen gör det ju bara att slänga in en puck och styrning upp i taket. Så att tycker den planen funkar. Sen, nej, som sagt, det är grymt starkt. Kolla sista minuten och se när Friberg dyker in i en skottlinje, Rosse samma och Ekbom och det är så en grym karaktär i laget så det är jäkligt kul att få med den här vinsten. Hur känns mustaschen? Den kommer. Den växer bra tycker jag. Börjar den gå in i munnen? Ja. Tack du. Tack.